Då var vi framme vid ärende nummer 21 och det är ytterligare en motion från Vänsterpartiet. Genomför försök med fri kollektivtrafik för pensionärer. Och regionstyrelsens förslag till beslut är att motionen avslås. Jag lämnar ordet fritt och först ut som får ordet är Franco Zincic, Vänsterpartiet. Och efter honom Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod Franco. Mm. Tack. Tack för svaret ska jag säga på motionen. Hade jag varit ekonom så hade jag kunnat tacka för motionssvaret av ren ärlighet. Men eftersom jag är politiker så tackar jag av artighet. Svaret på vår motion saknar helt politisk ambition och politisk vilja. Vi i Vänsterpartiet, vi vill gärna se en långsiktig utveckling av kollektivtrafiken. Vi vill att fler väljer att ställa bilen och istället resa kollektivt. Vi vill också påverka människor och deras syn på transporter och hur detta påverkar miljön. Vi vill med vår motion visa att man måste ha politiskt mod och ambition och föreslår därför att man genomför ett försök med avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer under lågtrafik över hela länet. Det skulle avlasta kollektivtrafiken under högtrafik och minska trängseln under rusningstid. Jag blir torr i munnen att stå här. Vi ser också till det faktum att pensionärer är en grupp som ofta har små ekonomiska marginaler. Och vi vill att deras behov av att förflytta sig ska kvarstå, vilket förbättrar deras livskvalitet. Genom att avslå motionen visar den sittande majoriteten att man saknar politisk vilja och ambition att ens våga sig på en försöksperiod som skulle kunna visa på en utveckling av kollektivtrafiken i Östergötland. Istället strävar man i motsatt riktning genom att föreslå höjda biljettpriser, sämre service och nedlagda busslinjer. Bifall till motionen. Och då är ordet begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet, och efter honom Malin Öst, Vänsterpartiet. Varsågod, Göran. Ordförande, ledamöter, du nämnde någonting om skillnaden mellan att du är politiker istället för ekonom. Jag tror den stora skillnaden mellan om du hade varit ekonom är att du åtminstone hade skaffat pengar till det du skulle föreslå utgifter till. För det är ju den verkliga sanningen. Alltså du har inte en krona, för du har inte en budget ens en gång här i fullmäktige för att finansiera dina förslag med. Skillnaden med oss är att vi har anslagit en viss summa pengar för att jobba med kollektivtrafik. Och där har vi bestämt oss för att vi ska få så mycket, så effektiv och modern trafik som möjligt för de 750 miljoner som vi satsar under det här året på trafiken. Medan du har noll kronor att satsa på en massa olika förslag ända in till att du i längre sikt vill se en gratis kollektivtrafik. Det är någonting som vi står för, att vi vill ha en medfinansiering ifrån resenärerna. Därför vi tror att det blir mycket enklare att göra de stora satsningarna om resenärerna är med och finansierar ungefär 50% av trafikkostnaderna. Det är vår linje, och där har vi då sett ett behov av att lägga en lägre taxa för pensionärer, och det har vi också. Men i det ingår inte att vi ska ha ett antal gratisresor. Utan man ska ha en viss betalningsförmåga, finns inom alla grupper. Men däremot så vill vi att man ska vara med och finansiera trafiken. Och då har först replik begärts av Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter. Göran Gunnarsson, i ert svar på våran motion om att införa försök med avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer under lågtrafik. I ert svar så säger ni att den försöksamhet som har skett på olika ställen i Sverige
Och så hänvisar ni till att det inte har varit bra och att den har uppnått vissa, att man har värderat andra saker högre. Min fråga till dig är, för det första tycker jag det är fascinerande att ni har ett motionssvar som inte överhuvudtaget berör i sak det som vi har motionerat om, utan ni svarar på en annan fråga om avgiftsfri kollektivtrafik generellt. Det är ju ett kvalitets... ja, det kan man ju ha kraftiga synpunkter på. Men vilka exempel är det du att titta på när du avfärdar det här som att det är ett dåligt förslag? Och då genmäler begärt utav Göran Gunnarsson. Varsågod. Specifikt så är det så att vi har fått information från olika håll runt omkring det här. Och så att jag kan inte liksom riktigt säga var de olika försöken har varit. Vi vet att det finns också i andra länder sådana här försök som har gjorts. Men just själva det här med pensionärerna, det är ju så att... precis som jag säger, vi har bestämt oss för en linje, och det handlar alltså inte om att vi inte har några ambitioner. Vi har ambitioner att bygga ut kollektivtrafik, att göra en bra och modern kollektivtrafik. Men då tycker vi det är rimligt att också pensionärer bidrar med sin del. Det är det som är det viktiga, och det jag försöker säga. Att vi tycker att pensionärer också efter sin förmåga, och därav så har vi också då en lägre taxa där. Och då är genmäle begärt av Emil Broberg. Varsågod. Tack, ordförande. Vi kan alltså konstatera att Göran Gunnarsson, du hänvisar till de försöksverksamheter som har gjorts på andra håll utan att kunna veta vilka det är, utan du har talas om att man har gjort det och att det då kanske var dåligt för att du har hört det. Sen kanske man har gjort det i andra länder, och sen så vet vi inte hur det var där. Det känns ju inte så betryggande på att ni har gjort en grundlig utredning av vad det här skulle innebära. Då tycker jag det är dumt att ni skriver, och det är ett underkännande av ert motionssvar. Då skulle det bättre vara skrivet så här: nej, men vi är inte intresserade av att försöka hitta andra lösningar på hur vi kan få upp kollektivresan, hur vi kan göra livet mer, möjlighet till mer aktivitet för pensionärer och skapa bättre hälsa och så vidare. Då hade det varit bättre om ni har skrivit det. Vi konstaterar att du vet inte vad ni själva hänvisar till, helt enkelt. Och då ett avslutande genmäle av Göran Gunnarsson. Varsågod. Det var en ovanligt konstig analys av vad man säger. Vad vi är ute efter, det är det att var och en ska efter på något vis sin förmåga vara med och bidra i det här. Vi tror att det är viktigt att inte vi har heller helt fri nyttighet i det här sammanhanget. Vi vill ju ha en satsning, och en satsning underlättas ju av om också resenärerna bidrar till dessa i sammanhanget. Och med det var det slut på det replikskiftet, och vi återgår till talarlistan. Ordet är begärt av Malin Öst, Vänsterpartiet. Varsågod, Malin. Det är inte ett replikskifte till. Jag hade fått två. Mm. Tack så mycket. Jag skulle vilja uppehålla mig lite ytterligare kring det motionssvar som vi har fått från majoriteten. Och Emil var inne lite grann på det här också, att man skriver i motionssvaret att resenärerna är inte så intresserade av avgiftsfri trafik, att de prioriterar andra saker högre. Men det här är inte hela bilden. Det finns gott om positiva exempel på satsningar på avgiftsfri kollektivtrafik som har slagit mycket väl ut. Och jag skulle vilja lyfta några av dem lite kort. Det finns många kommuner som redan har infört avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer. Här ibland så finns Borås, Gävle, Göteborg, Halmstad, Helsingborg, Hässleholm, Kristianstad, Ängelholm och så vidare. Det är en lång lista med kommuner som har gått före här. Göteborg har genom sin satsning på avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer utsätts till en kommun som har Sveriges bästa kollektivtrafik för just gruppen pensionärer. I Avesta har man genomfört ett försök med avgiftsfri kollektivtrafik som man precis har utvärderat. Och utvärderingen visar att kollektivtrafikåkandet ökade med 80%. Och att första året så ersattes 110 000 bilresor med buss. De här exemplen säger också någonting om hur resenärer väljer och vad resenärer prioriterar. Det här är exempel som man lätt hade kunnat hitta och som man också kunde ha nämnt i motionssvaret om man hade velat göra det. Men det gör man inte, och varför gör man inte det? Jag menar att majoriteten driver en politik för kollektivtrafiken som bygger på en marknadslogik
och det här var Göran också inne på, där man följer efterfrågan genom satsningar på de stora trafikstråken och där man pratar i termer av att kollektivtrafiken ska bära mer av sina egna kostnader. Med en sån politik så ryms tyvärr inte ett sånt här förslag. Det är så jag tolkar motionssvaret. Avslutningsvis, det här är en motion med syfte att utveckla Östgötatrafiken för resenärerna och för miljön. Därför bifall till motionen. Tack. Och då är replik begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod, Göran. Ordförande, ledamöter, ja, vi satsar på en kollektivtrafik för att nå så många som möjligt. Alltså jag garanterar för att vi skulle kunna satsa hur många hundra miljoner som helst för att få en kollektivtrafik som inte når sina syften. Vi, till skillnad från en del andra, har ju pengar till vår kollektivtrafik i en budget. Så vi kan ju göra satsningar, men det vore fel. Därför att vi har ju också ett övergripande mål för kollektivtrafiken där vi ska klara framförallt miljön. Det är ju en av de viktigaste frågorna. Och för att klara miljön så gäller det att ha så många resenärer som möjligt på bussen och på tåget. Det är på det sättet man når miljömålen. Och där sätter vi huvudfokus. Och då måste man också våga att välja bort någonting. Och ja, på den vägen är det. Vi vill ha så stor omfattning som möjligt, så stor volym som möjligt. Ja, det är sant. Så är det. Därför då utnyttjar vi pengarna bäst. Och då genmäler begärt utav Malin Öst, Vänsterpartiet. Varsågod, Malin. Göran nämner att man vill ha så många resenärer som möjligt, att det är målet. Och då vill jag bara påminna om det som jag nyss sa om Avestas försök med kollektivtrafik där man ökade resandet på kollektivtrafiken med 80%. Det måste ju verkligen vara någonting som är värt att ta efter. Och sen vill jag också påminna när man pratar om pengar och budget att trafiknämnden för 2014 gjorde ett positivt resultat på 105 miljoner. Så att det finns en del medel att investera om man vill, tänker jag. Tack. Och då genmäler begärt utav Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod. Det skulle vara spännande att veta vad de där 80% utgår från. Alltså det är lätt att få 80% ökning beroende på var man börjar ifrån början och räkna. Så att jag är inte fullt ut imponerad, ska jag säga. Sen är det så också att i årets pengar vi har är 750 miljoner, inte någonting annat. Och jag vidhåller att vår uppgift är att se till att få, vad de brukar säga i andra sammanhang, så mycket pang för pengarna som möjligt. Och då var det slut på det replikskiftet och vi återgår till talarlistan. Och ordet är begärt av Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod, Emil. Så, ordförande, fullmäktigeledamöter. Anledningen att jag ville fråga Göran Gunnarsson tidigare vilka exempel man hade valt att titta på när man gjorde den här bedömningen var för att jag faktiskt ville veta vad man lutade sig mot. För att det här är någonting som genomförs, alltså just avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer under lågtrafik. Om vi ska liksom tydliggöra en gång till vad det är. Det innebär att man inte tar ut någon avgift för pensionärer under lågtrafik. Det vill säga när det är få som reser men bussarna ändå går. Och bussarna generellt sett som vi debatterar och diskuterar i andra sammanhang går tomma. Så har man då infört möjligheten för pensionärer att åka under de här tiderna avgiftsfritt. Det har varit lite olika ekonomiska konstruktioner på det. Men hade man gjort sin hemläxa och inte bara så där via hörsägen sagt att vi hör talas om eller vi tror att det inte här är inte bra och att man värderar andra saker, så hade man kunnat titta på Göteborgs stad som har drivit här i ganska många år och som är oberoende konsultfirmor också haft in och tittat på vad blev konsekvenserna, vad uppnådde vi för resultat, var det värt att göra den här typen av satsningar, vad är den stora bilden så att säga. För det är ju lätt att räkna ut kostnaden så att säga för vad innebär det för mer kostnad för kommunen att av Västtrafik finansiera de här korten. Det man kommer fram till är ju ganska, alltså jag blev ändå lite positivt överraskad när jag tittade närmare på det här. För att det man kommer fram till är ju att de här äldre pensionärerna upplever att de blir mer rörliga, de får ett mer aktivt socialt liv.
De träffar mer andra människor. De promenerar mer. Och de liksom, vilket genererar massa positiva effekter. Man kan se att de reser ju givetvis mycket mer kollektivt. De reser på andra tider. De reser också mycket mindre med färdtjänst. De reser också mycket mindre med såna här specialbeställda, alltså anropsstyrda linjer och så vidare som man haft möjlighet tidigare. Just för att de kostar ju fortfarande lite pengar då. Då styr man om det och det blir en samhällsekonomisk vinst i att det är dyrt att beställa kollektivt eller färdtjänst, vet vi. Man kunde också se tydliga effekter på att många äldre valde att ställa av sin bil eller sälja av sin bil. Enligt den här konsultrapporten så kan man räkna ut att ungefär 2000 färre bilar rullar på Göteborgs gator och 2000 färre bilar som behöver parkeringsplatser varje år som faktiskt är en ren klimatvinst. Slutsatsen som den här oberoende konsultfirman också drar är att de skriver så här: på sikt är det troligt att Göteborgs kommuns kostnad för kortet kan kännas in tack vare att kostnader på färdtjänst, hemtjänst och äldreomsorg kan minska. Därtill kan läggas minskade kostnader för samhället när biltrafiken minskar. Man gör alltså analysen av att på sikt, inte år ett och inte år två, men på sikt så är det här en bra investering för att faktiskt ge pensionärer och äldre en bättre möjlighet till ett aktivt liv. Ett aktivt liv ger också bättre förutsättningar att bibehålla sin hälsa längre, vilket gör att behovet av hälso- och sjukvård, äldreomsorg skjuts på framtiden. Och därför är det också en stor potential att en samhällsekonomisk vinst. Tänk om vi hade en kollektivtrafiknämnd eller en ordförande i nämnden som faktiskt kunde se det större sammanhanget. Som kunde se att det finns andra saker som vi faktiskt, där vi satsar, vad är det man säger, satsar på karusellerna, får vi gäng på gungorna eller någonting sånt där. Jag vet inte, jag är usel på sådana här uttryck, men ni förstår vad jag menar. Att det finns vinster och poänger med att göra det. Vi föreslår, gör detta på försök. Vi prövar och ser, vad blir effekterna? Göteborgs stad har ungefär lika många pensionärer som vi har i Östergötland. Och därför skulle man säkert kunna räkna med att ungefär samma effekter här. Jag yrkar därför bifall till den här mycket kloka motionen som föreslår ett försök med att genomföra avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer under lågtrafik. Tack. Och då är replik begärt av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod, Göran. Ordförande, ledamöter, det är ju så här att jag återkommer med viss envishet till att du har inga pengar till det här. Därför att du, Emil, föreslår alltså en sak som där vi enligt vårt system, för det första, så är det så med att vi kan bara inte säga åt Östgöta trafiken att nu får ni frakta ett antal människor här gratis. Utan det är faktiskt våran budget som går åt till det här i första läget. Men det mest intressanta det är i alla fall att du talar om en sak här i talarstolen om att ni föreslår. Men läser man er motion så står det rakt av: Vänsterpartiet yrkar att landstinget, och det är väl då regionen, uppdrar till Östgöta trafiken att genomföra ett försök med avgiftsfri kollektivtrafik för pensionärer i Östergötland. I ert yrkande finns inte ett ord om att det skulle vara under lågtrafik. Det är också en intressant fråga. Vad är det ni vill? Är det under lågtrafik eller är det totalt sett? Och då genmäler begärt av Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod. Jag får tacka Gunnarsson för att uppmärksamma på det. Vi vill ha det under lågtrafik. Nej, vi har inte lagt vår budget så att vi får återkomma till det. Men det är väl, jag tycker att det är i sin ordning att vi som ägare ger direktiv till Östgöta trafiken hur de ska bedriva sin verksamhet. Till exempel så är vi överens om att vi här inne och reglerar vilken åldersgräns som ska gälla för seniorbiljetter eller pensionärsbiljetter. Det är någonting som du själv har varit med och drivit igenom utifrån motionssvar som kommer sen. Så att nog är det så att vi kan ge vilka direktiv som helst nästan härifrån utifrån att vi faktiskt äger bolaget. Och då ett avslutande genmäle till Göran Gunnarsson. Ordförande, ledamöter. Ja, det var så här helt enkelt att vd på Östgöta trafiken och hans tjänstemän blir tillfrågade om just det förslaget. Och i det fallet konstaterade de att det var en försumbar kostnad.
Och därav la jag förslaget. Jag hade aldrig lagt om det varit så att jag hade räknat med att det skulle ha kostat en massa pengar utan att föreslå finansiering. Men det har vi ju sett tidigare på den här talarlistan idag att det finns ju åtskilligt som går att finansiera med 0 kronor ifrån din sida. Och då ett avslutande genmäle begärt av Emil Broberg i Vänsterpartiet. Varsågod Emil. Sakligheten brister när Göran Gunnarsson inte har goda argument. Det är ju helt uppenbart så att när man lägger en motion till fullmäktige så gör man det för att man föreslår saker. Och sen så har man ju en beredning av ärendet där man tar fram förslag på hur det ska kunna finansieras som opposition. Om vi inte får igenom det här så får vi återkomma i våran budget som vi kommer att presentera i juni med förslag på hur man finansierar våra förslag, givetvis. Att stå här och säga att vi idag inte aviserat några som helst pengar till de förslag vi motionerar om, det är ju så det ser ut. Det vet ju Göran Gunnarsson också, det där blir bara fånigt. Så jag vill återigen yrka bifall till våran motion. Tack. Och då var det slut på det replikskiftet och det är också tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då har vi två förslag till beslut. Det är bifall till regionstyrelsens förslag till lika avslag på motionen. Och det är yrkat av Göran Gunnarsson, Centerpartiet. Och sen har vi också yrkande på avslag på regionstyrelsens förslag till förmån för bifall på motionen. Och det är yrkat av Franco Sinsik, Vänsterpartiet, Malin Öst, Vänsterpartiet och Emil Broberg, Vänsterpartiet. Och jag frågar regionfullmäktige om förslagen är om ej rätt uppfattade. Och då ställer jag bifall mot avslag på regionstyrelsens förslag. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar regionfullmäktige om vi beslutar enligt med regionstyrelsens förslag. Ja. Avslås detsamma. Jag finner att regionfullmäktige har beslutat i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och reservation från Vänsterpartiet.